släppa tak, för det finns väl inte skylight där. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Skyblock. Hej! Det är ju mina djupa funderingar här. Dina djupa konversationer med dig själv. Med mig själv, ja, precis. Ja, det har hänt rätt mycket. Ja, folk kanske blir lite ledda här när de ser vad som har hänt. Det tycker jag inte de ska bli. Nej, det tycker jag inte ni ska bli. Jag tycker att ni ska tänka så här. Åh, vad bra! Oh my god. Om ni har slagit er någonstans. Oh my god. Oh my god. Här har vi en massa emeralder. Ja. Vi har en massa guld. Vad fan händer där? Är du som ute och skjuter fyrkerier? Jag har inte en aning vad det där var. Jo, du var ju skö... Nej, de fastnar i trädet. Det är det enda ljusfull man kan göra med gunpowder. Ja, det är det faktiskt. Men du wastear så in i djävulen med såna här papper. Nej, det gör inget. Vad fint det är, Softies. Ja, mitt på dagen. Mitt på... Fan, kan jag inte vänta tills det blir natt åtminstone innan du wastear alla? Nej, jag gjorde slut på alla. Det gjorde jag. Ja. Ska vi berätta vad som har hänt? Vi kan ju först och främst säga att vi fick tag på leather. Ja. För det var ju så svårt så att det gick att fiska upp det. Ja, du stod i, vad stod det, typ 2 timmar och fiskade och fick typ 3 läder, 2-3 ja, läder. Jag tror faktiskt jag har den spontana reaktionen också inspelad. Har du det? Ja, på morgonen när jag vaknade och skulle rensa min lilla mapp med alla inspel, så vad fan är det här? 1 timme inspelat material. Ja, för så... du sa det. Det här skulle man haft på film, sa du. Ja, 1 timme inspelat material. Så kolla igenom svaren när jag stod och fiskade och så fick jag ledet. Jaha! Ja. Jäklar, vad bra. Då kanske du kan få med det någonstans. Ja. Om du inte kan kasta det. Det tror jag inte att jag hunnit kasta. Jag kanske till och med kan klippa in det här nu. Ja. Sök på typ Ethos Automatic. Läder! Nej! Jo! What? Vad bra det var. Wow! Oh, wow, vilken reaktion! Leather! Oh my god! Och så hade du säkert kastat klippet, så det var inga klippar. Okej. Sen har du byggt en mackapär här också. Ja, precis. Det här är ett jäkla monster. Det gjorde jag igår kväll. Det gjorde jag. Ja. Och då kände du att gul ull. Ja, jag tänkte, ja, gul ull, det är ju fint det. Gul ull. Ska jag visa hur man gör förresten? Det tycker jag du ska göra. Nej, jag vet inte. Du ska fylla hela inventoriet utom en ruta med någonting. Vad som helst, typ bröd, jag håller på att säga. Men mat har du väl mycket av kanske, eller fackor eller någonting. Rottenflash har mycket av. Då kan du ta det. Ja. Alla rutor utom en i hoppbaren. Alltså hela inventoriet, fast du sparar en ruta tom i hoppbaren. Japp. Mm. Och sen ställer du dig på mattan där. Och drar i spaken över huvudet på dig. Och sen ska du få ett fiskespö. Ja, det har jag. Ja. Ja, du fick ett nu. Och sen... Ja, men då måste du... Här. Nu har du... Ja, du. Jaha. Vi kommer få ett till. Jaha, för att den ska vara... Du, den försvann, den där du kastade ut. Det är den... Vad fan tog den vägen? Jag vet inte, den studsade till och sen var den borta. Ja, men då... Det är de här jäkla slabbarna, vet du. Vi får börja lägga grejer i lådor när vi ska ge dem till varandra. Då lägger jag... Lägg det i högra kistan. Fiskespöt? Ja. Så. Plup. Nu kommer du få det. Wow, där fick jag den. Den spottar ut den. Precis. Mitten på järntrapdåren ska du sikta på. Sen håller du bara in högerklicken. Järntrapdåren? Bakom vattnet, liksom. Där. Ja, sen håller du bara in den. Och sen gör du bara så där. Du släpper aldrig knappen. Nej. Så nu kör jag det här tricket med att man håller in knappen. Och sen man har fullscreen på. Man håller in knappen som man vill ha intryckt. Ja. Och sen trycker man av fullscreen samtidigt som man släpper knappen igen. Då fastnar den liksom intryckt. Där kör jag med på den där. Annars kan man typ binda... Nu fick jag någonting. Ja, det är bara att fortsätta hålla in. Den flyger ner i en hopper och lägger sig i vänstra kistan där du får. Nu fick jag någonting till. 2 fiskar har fått nu. Okej. Okay. En blå och en röd. Nu smet en zombiebebis här på... Smet fisken? Är han inte död? Vad gör du?
Hur det är, men vad är det här? Det är en cleric ute vid reningsverket här. Varför det? Jag vet inte, och det är en villager i här i slussen. Hopp. Oh, jäklar. Det är en i slussen. Varför är han i slussen? Jag puttar ner han här då. Shit vad han flög. Han flög riktigt bra. Jag tror inte du kan... Jag tror du är för nära honom för att han ska flyga så här långt. Jag fattar inte hur han kom dit. Det var stängt. Har han hoppat upp på något konstigt sätt? Vi har byggt två till hus, så nu har vi sex hus. Ja, precis. Jag tror att de fick se hur det funkar i alla fall. På den där, ja, det är exakt. Vi måste flytta på farmen någon dag. Fiskegrejen. Du måste trycka ner den där knappen igen på fiske. Ja, annars står det nog spottar spön och trapdoren flyger fram och tillbaka hela tiden. Ja, det är otrevligt. Ja, det är det. Om jag hade träffat dig där, då hade du nog dött, tror jag. Ja, gör inte det. Nej, men farmen måste flyttas. Vilken farm? Potatisfarmen. Den måste flyttas, ja. Mm, den måste vara i mitten såklart. Det jag stör mig på, vad jag har sett efteråt. Nej, ja. Exakt mitten på... vad har du kallat det för? Inte Knutby. Husby var det. Husby, ja. Mitten på Husby är ett block ifrån mitten av kisthuset. Åh. Ja, jag såg det förut idag och då bara... Rage! Ja, där... Det är faktiskt ett block. Ja, och här är mitten. Ja, här är mitten. Ja. Det är skitstörande! Jag har ingen lust att flytta kisthuset, men jag har heller ingen lust att flytta Husby. Hela Husby. Ett block i sidled. Ja, nej. Nej, tack. Helst vi inte. Har så mycket villagers här nu. Mm. Att det brukar spåna typ Iron Golems ganska ofta, och bara för att vi säger så gör det inte det. Nej, men de ganska ofta så de är i husen också. Det är ganska svårt att döda dem då. Mm, det... Men jag tror att du får ta och komma upp här så vi hinner raska på lite. Raska på. Vi håller på att visa vad vi har gjort ju. Ja, exakt. Men du tar för lång tid på dig. Hopp! Hopp en Gangnam Style! Du så går inte melodin. Nej, okej. Du, precis lika bra som jag på det där. Alltid fel. Har du satt igång kycklingarna igen? Japp. Okej, för jag hörde dem. Japp, jag slängde ner dem i hålet. Allihopa? Japp. Hopp. Det är för att, vadå då? Nej, men då får vi inga djur. Det får vi inte ändå, för då stats fullt med jävla sugarcanes där, mister. Ja, men jag vet inte om de kan spåna ändå, eftersom jag nyligen kom fram till att de kan spåna på ett block som en dörr sitter på. Så borde de nästan kunna spåna på en sån där. Ja, jag har ingen aning, så att jag satte ner kycklingarna här in case of... bara så att vi ska få... Tog du alla äggen nu, eller? Nej. Nej. Det gjorde jag, ja. Okej. Okay. Alltså, jag slängde upp de där kycklingarna här för kanske... Ja, en och en halv timme sen. Aha, okej. Okay. Ja. Så att vi har fått massvis med ägg på den lilla tiden. Har vi... Ja, men den har vi visat, va? 20 cane farmen där. Den. Ja, du vänta. Jag ska bara ge de här kycklingarna mat så att vi kan få lite flera ägg. Ah, fröa dem. Ja, så att det blir dubbelt så många liksom. Ja, det blir de ju inte. Nej, det blir inte. Men 50% i alla fall. Ja, 50% för det blir det. plus hälften. Precis. Om det blir dubbelt så många delat på två. Nej. Så att... För det är dubbelt så många... Vad gör du? Håll på att hoppa ut. Jag tryckte på fel knapp. Vad onödigt. Dubbelt så många delar på två. Det är lika många som det är nu. Du är ju inte frisk. Vi får... Du kan inte säga vi får dubbelt så många delar på två. Vi får dubbelt så många delar på fyra. Nej, för det är hälften av vad det är nu. Ja, det får vi. När vi måtar dem får vi bara hälften av det som är nu. Ja, plus hälften. Ja. Det är det jag menar. Att vi får plus. Att vi plus. Skitsak samma. vad har vi gjort mer? Jo, vi har byggt ut den här ön. Ja, och när du säger vi så menar du. Ja. Det här har inte jag varit. Nej, det har jag. Medlem av. Varför trappade den borta? Det var en sen natt. För att den hade vi ingen nytta av. Ja, men det var ju coolt. Ja, det var coolt. Men jag tog bort den. Jag står alltid här. Mm. När jag står och fiskar. Ja, jag provade det där jag med.
Och stå på fensgaten var inte så roligt då. Du tröttnade på att fiska här för att typ varannat, eller inte varannat, två av tre kast for in här borta. Ja. Eller vet. Så kastar man för kort så den tog i där istället. Här så den blubbar upp så här blopp. Ja, exakt. Så det är luften, ja. Det är skitfullt. Och sen och har sen... du gjort en helt onödig liten sjö här nere. Ja. Men det är fullt med, brukar vara fullt med squids den där. Ja, det har jag sett. Ja. Nu är det ju så att jag inte kommer komma upp här. Nej, jag får sätta ut en litet block åt dig, helt enkelt. Ja, mycket bra idé. Jajamän. Va? Okej, du kunde hoppa upp. Ja, just ja det. Din slabb. Det är en slabb, okej. Ja. Kan vi försöka få bort det där jäkla blocket som är... fel här under, för det, jag blir galen på det. Det kan jag. Nu spånade en iron. Det galen. Gjorde jag. Nu brinner han. Ja, det gör han verkligen. Det tror jag inte... Jag har råkat döda två stycken villagers förresten. Ja, jag dödade en förut som sagt. Det är lugnt. Oj! Här nere också såg jag på... Vi rör oss häråt lite. Där borta. Här, kom hit. Där borta, ja. Stod det en zombie där igen? Nej, men jag trodde det var det du skulle berätta. Jaha, nej. Följ pilen här. Ja. Stå inte för nära, för då kanske jag träffar dig. Ja. Upp på kanten. Ja. Där du, följ pilen nu. Ja. Två slabbar för mycket. Nej. Jo. Där nere. Där. Oh. Precis. Två för mycket. Ja. Oh. Ska vi sätta ut två nya till på andra sidan då? Eller ta bort två? Ja, jag tror vi tar bort två vid tillfälle. Men vi måste komma ihåg det. Det måste vi komma ihåg. Vad har vi gjort mer då? Vi har gjort en automatisk fiskefarm. Vi har ju förstorat våran lilla sjö och gjort en helt onödig sjö. Vi har gjort två helt nya hus och vi har grejat lite. Du har fixat lite här. Det kan vi berätta. Ja, den nere där, ja. Ja. Just det. Det har vi inte visat faktiskt. För nu har vi fått så jäkla mycket järn. Ja. Att nu har du... Vi har fått så mycket järn så att du har kunnat gjort såna här drop-hoppers. Ja. Så att alla de här som går och ramlar ner här och dör, de bara blub, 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 blub. Precis, så här får vi faktiskt ganska mycket glowstone och redstone just nu. Ja. Varje gång jag tittar här så ligger det så här 2, 4, 5 stycken. Så ja. jag tar ur dem och sen tar jag all gunpowder. Flaskor och socker tar jag ur. Mm. Och sen gör vi så där. Sockret kan vi faktiskt kasta. Vad ska vi ha socker till? Jag vet faktiskt inte. Vi men kan lika gärna göra socker. Vi kan pumpa. Göra socker om vi behöver. Ja, fast då, det behöver vi papper. Nej, vi behöver inte papper. Nej, men vi vill ju hellre ha papper än socker. Ja, men hur mycket socker behöver vi? Är det... Nej, vi behöver inte någon socker. Nej, vi kan göra såna här pumpapajer. Men du måste röra mjölk till. Det måste man, ja. Nej, det måste man inte. Man måste ha ägg, pumpa och socker. Och det har vi. Men varför gör vi inte pumpa paj och äter för? Det vet inte jag. Inte jag heller. Jag är helt hundra på att man ska ha mjölk till. Det är bara UFO som äter pumpa paj hela tiden. Jag äter aldrig det. Nej, jag ska... Ja, men vad fasen? Whipbait. Ja, men jag vet. Har vetat hela tiden. Åh. Oh. Det är ju skitbra mat i jämförelse med den här jäkla potatisen. Ja, det är det. Här har du. Okej, okay. Tack så bra. vet vad det påminner mig om? Nej. Att vi måste göra en pumpafarm. En pumpaparm? En pumpafarm. Men det borde vi kunna göra en automatisk, kanske. Jo, det var det jag tänkte på. Jag funderar på om det går att göra en, liksom, alltså, en pumpa, säger vi. Som växer. Men att man gör en hel automatisk med bud switch på något sätt. Ja, och apropå automatiskt. Vi borde göra en hel automatisk sugarcane farm också. Det skulle vi kunna göra likadant som man kanske gör en kaktusfarm. Fast man har vatten också där inblandat. Mm. Men jag vet faktiskt hur man gör en hel automatisk. Det tror nog jag att jag också vet nu när jag tänker efter. Ja. Så det skulle vi kunna göra. Det är något vi absolut borde ha. För att det använder vi ju till att trada villager med hela tiden. Mm, och då behöver den inte vara så jäkla stor. Då kan vi odla annat på gräset. Ja. Som pumpa och förhoppningsvis få någon jäkla gris eller ko eller någonting någon gång. Ja, men om vi säger att vi tar, om det funkar säger vi.
och göra en sån där helautomatisk pumpafarm. Då skulle det räcka med två jordblock. En som den sitter på, en som den växer ut på. Japp, och det, vi har ett liggande här. Här någonstans har vi ett jordblock. Där har vi 7 stycken. Ja, och sen har vi en här i, fast den är helig. Ja, för det är gräs bra. Ja, det är gräs. Ifall det skulle skita sig så har jag lagt den där. Japp. Yep. Men det vi har tänkt är väl att göra det jag sa innan, va? Ja. Det är det. Ja. Så då ska vi alltså bygga oss ut dit och leta på det. Ja. Ja. Vi ska leta efter... vad heter de? Slime chunks. Slime chunks ska vi... ska vi leta efter. Kolla här, by the way. Jag testade det här förut. By the way. Taket. Ja. Ursäkta? Vad konstigt det står där. I alla fall. det rör inte jag. Nej. Gjorde jag det här? Så du slapp åka tillbaka, eller? Ja, exakt. Ja. Men nu kan jag inte sätta ut staket. Jag kunde sätta ut staketet här förut, det lovar jag svär. Mm. Var det här ett helt block förut? Mm, ja. Var det? Mm, ja. Jaha. Ja, då vet jag inte vad jag gjorde, men jag lyckades sätta ut staketet här förut i alla fall. Men nu kan jag inte det. Där kom den. Så. Det här ser... Jag vet inte hur det här ser ut, men man åker liksom fram och tillbaka. Oj, nu åker du tillbaka ändå. Ja, men jag åker fram igen. Det gör du, ja. Visst gjorde jag det? Ja. Mycket märkligt. Ja, jag vet. Jag upptäckte det här förut. Då får man upp där. Då får man, ja. Det som lägger sig under den här. Jag tycker inte om att den sköljer bort torchen bara. Vattnet? Mm. Jag satt i torchen igen. Jag åkte det över den här? Ja. Jaha, men då kan man ju sätta en glowstone där. Precis. Eller en pumpa här på det här blocket. Uppe på? Nej, istället för det här blocket. Ja, precis. Nu rinner vattnet åt andra hållet helt plötsligt. Jag hittade när jag stod och fiskade förut en sån här enchanted book med power 4, smite 4, unbreaking 3 och efficiency 4. Det gjorde du, ja. Det gjorde jag, ja. Ja. Du hittade en båge, såg jag här, med... du vet om att du har fått en nametag, va? Jajamän, det vet jag. Ja. Jag var bara inte så här too excited över den. Nej, okej. Okay. Varför? Vi kan ju döpa folk. Ja, det kan vi göra. Vi kan ju döpa mobs och folk och häxor. Superlasse och... Ja. När vi får någon så här riktigt bra villager. Precis. Vi... Supervillager. Nej, kolla i bin! Vadå? Nej, vad har du gjort? Jag söndrade den. Hur kunde vattnet rinna ner där? Varför gjorde du så? Jag vet inte. Jag måste ha tänkt fel. Det har du gjort. Helt enkelt. Släpp in mig, Johanna. Så där, ja. Nu glömde vi till och med hämta den där järnen vi dödade på järngubben förut. Så nu wastear vi 4-5 järn. Ja då, den ligger kvar här. Men det är en till här. Vart då? Jag vet inte. Jag såg den alldeles nyss. Eller har du dödat honom? Jag dödade den kille. Nu? Ja. Var det där du plockade upp? Jajamän. Okej, för den andra dog ju också där. Ja, men han har vi inte plockat upp. Men han där dig spånar då? Ja. Ja, det gör du tjej inte så jäkla mycket. Nej, det gör faktiskt inte så mycket. Aha, jag fick in han! Släpper du ut han? Ja. Nej, det känns som att vi kände att det ändå vi närmar oss 30 avsnitt på Skyblock nu, så det behövdes ett recap-avsnitt. Mm, absolut. Där vi gick igenom vad vi har gjort och vad vi har åstadkommit liksom. Mm. Och vi är bra bit på vägen. Det enda vi vill hitta nu, det är en chunk chunkloader. En chunk sån här slime chunk. Jag tar av med min Silk Touch pickaxe här och tar på mig någonting mindre bra så länge. Mm. När man ska ut över voiden. Precis, och då kan vi göra en massa saker med slime blocks. Ja, studsmattor. Alltså hissar och... Ja, och sen var det ju, sen kan vi göra... Det vi vill ha, det vi ju sticker piston. Ja, så att vi kan göra automatisk vetefarm. Mm. Alltså vi kan göra massa saker. Ja, vi kan göra vetefarm, potatisfarm och morotsfarm i samma. Ja. En sån ska vi ha, för att vi ska ha massa sånt så vi kan ge alla villagers och trada med dem och hålla på. Absolut. Men nu ska vi till...
Minus 15, minus 35 ungefär. Mm, minus 16, minus 35. Dessvärre får vi nog ta och göra det i nästa avsnitt för att servern kommer att starta som en minut. Det har du mycket rätt i. Jajamän, då har jag så det. Så att jakten på Slime Chunk kommer ni få se på Softies kanal. Nu är det en minut kvar. Jakten på Slime Chunken kommer ni få se på Softies kanal på... Imorgon. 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 Imorgon på fredag så kommer ni få se den. Så då ses vi då. Glöm inte att tumma upp avsnittet. För starkare kaffe. Du. Ja. Ja, ja. Det ser ut som en gubbe. Vart då? Farmen och pumperna. Ja, det gör det. Det är en ful mun. Ja, så här squid mun. Squid mun och udda. Ja, det var jätteäckligt. Små gula ögon. Men nog om det. Glöm inte att tumma upp avsnittet så ses vi nästa avsnitt. Jajamän! Hejdå! Hejdå!